Här kommer en snabb beskrivning av ADHD. Hallå där, Erik Donnell här igen med Livet med NPF. Prenumerera du med om du är intresserad av sånt som har med NPF att göra. ADHD, ja, det är en rätt modern diagnos. Namnet har funnits med sedan 1987, men fanns som ADD redan 1980 och symptomen, ja, de beskrevs redan 1902. Första ADHD-medicinen, den tillverkas 1944, men då som blodtrycksmedicin för att, som det sägs i alla fall, hjälpa uppfinnarens fru med hennes låga blodtryck när hon spelade tennis. Och hennes smeknamn var Rita. Och medicinen som är uppkallad efter henne är fortfarande en av standardmedicinerna vid ADHD-symptom. Det går inte att säga att en person med ADHD är på ett visst sätt, eftersom ADHD är ett brett spektrum. Men generellt så handlar det om en nedsatt förmåga till självstyrning. Och det kan till exempel handla om att hejda impulser, planera, koordinera, prioritera, anpassa, motstå frestelser och så vidare. Och den här nedsatta förmågan till självstyrning ligger också bakom det som i dagligt tal brukar kallas trotsbeteende. 8 grundläggande tips om det ges på en annan video på den här kanalen. Och där finns också en länk till en hel föreläsning om trotshanteringsmetoder. Det man mäter vid ADHD, det är uppmärksamhetssvårigheter, överaktivitet och impulsivitet hos en person. Och beroende på hur mycket det skiljer från vad som är typiskt så kan man uppfylla ADHD I, H eller C. För inattentiveness, alltså huvudsakligen ouppmärksam form som vi säger på svenska, det som fram till 1987 hette ADD i diagnosmanualen, och vi säger ofta ADD fortfarande, benämning finns ännu kvar som diagnoskod i WHO:s klassificering, så varför inte? Och så har vi H för hyperactivity, huvudsakligen hyperaktiv impulsiv form. Man har alltmer kommit att betrakta hyperaktiviteten och impulsiviteten som egentligen lite olika saker av samma sak, kan man säga. Och så har vi den kombinerade formen. Och så delar vi in det i lindrig, medelsvår och svår ADHD. Ibland hör man att den eller den formen av ADHD skulle vara liksom lättare än någon annan. Det kan man egentligen inte säga, för det är så pass individuellt. Men däremot kan man ha olika slags svårigheter. Beroende på typ av ADHD kan man till exempel uppleva omvärlden antingen stökig med för mycket intryck som kan vara svåra att ta in och sortera, eller för tråkig för att det händer för lite. Men tänk på att ADHD bara mäter 3 kärnsymptom hos en person. Det säger inte så mycket om individen i övrigt. Och med rätt stöd och behandling och anpassningar i skola och arbetsliv brukar ordna upp sig. Men det gäller att vi inte slarvar där, att vi inte missar till exempel anpassningar i skolan, för då kan eleven lätt falla utanför. 75% av de som drabbas av problematisk skolfrånvaro har en NPF, framförallt ADHD eller autism. Mer om det i en annan video. Förr i världen, och det här var länge sedan hoppas vi, då fanns det de som sa att jorden är platt och att ADHD inte finns. Jag kan inte garantera att jorden är rund, men att det finns människor som har svårare än andra att fokusera om det handlar om tråkiga saker eller att sitta stilla, det vill säga det vi kallar ADHD om vi ska förenkla det, det kan jag garantera. 500 000 svenskar beräknas uppfylla en ADHD-diagnos, 5%, även om de flesta inte har fått en diagnos. Och 500 000 till har en hel del av svårigheterna utan att uppfylla en diagnos. Många tvistar om hur man ska se på de här egenskaperna som följer med. Är det en funktionsnedsättning? Eller är det en superkraft? Och det diskuterar vi i en särskild video. Har du fler frågor om ADHD? Skriv nedan i kommentarerna och där hittar du också en hel del länkar om ADHD. Och tills nästa gång, vi ses!